godis. Men det är inte bra för tänderna heller. Det är dåligt. Men gärna får äta godis. Det här att göra genom att skicka elektriska signaler till dem. Ja, det är faktiskt riktig el. Måste jag somna till här? Det här funkar inte. Jag måste gå hem och sova nu. Men vi säger så här. Du får krya på dig så hörs vi senare. Hej då. Nej, men gå bara. Jag tänker inte tala om för dig hur stor hjärnan är i alla fall. Lämna mig. Sen har ni ungefär 12 år. Sådär. Det kommer särmodlan. Det finns morda i gammal. Jag förstår. Tack. Jag kommer snabbt. Tack så som ringer. Ja, det är Mullan. Det finns morda i Gamlas. Kan du hjälpa mig? Jag måste laga mat. Ja, tack. Det skulle vara hämtigt möjligt. För min mamma. Men jag kommer snabbt. Hej då. Ta det lugnt. Vad säger du? Ja, det är morda. Ja. Vad helvete? Vad helvete? Han är med. Nej, jag är din kusin. Stygget. Som helst dumkar. Ja, dumkar.